Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Arne, vi besegrar HV71 med 3-0 här hemma i Bern Arena och är fortsatt obesegrade på hemmaplan. Dina tankar så här direkt efter? Ja, men jättekul framförallt att få komma hit framför den här publiken och göra en bra match. Få en vinst här tillsammans med grabbarna, det är underbart. Din första nolla för säsongen, skönt att få den överstökad antar jag? Ja, absolut. Nej, men vi gör en bra match i 60 minuter idag och de får lite tryck i sista där, men det är väl klart att det är så när vi har gjort det bra 40 minuter och skapat oss en 3-0-ledning. Vad är det du tycker laget och du gör bra ikväll, Arne? Nej, men vi följer vårt system i 60 minuter egentligen och vi har snackat om att de är bra framför kassen bland annat och då är det många grabbarna som är där och blockar skott och det är klart att det är matchavgörande idag tycker jag. De har några lägen där i första perioden som aldrig kommer på mål och det kan vara skillnaden på vinst och förlust. Bra tryck här hemma i Bern Arena ikväll igen. Hur har du spelat inför hemmapubliken? Nej, men det är jättekul. Det är bra dragar varenda match och då är det såklart kul att stå här själv också när vi gör en sån här kanonmatch tycker jag. Torsdag kväll, hur firar du den här segern och trepoängaren? Nej, inget speciellt. Det kanske blir hem och lägga sig i soffan och sätta på någon serie eller någonting. Så är det träning imorgon igen så man får njuta men det är inte så lång tid. Härligt Arne, grattis i segern och säsongens första nolla. Tack så mycket.